stora drag. Vi startar i öster, flyger västerut mot Anapa. Fienden har lansat stridsfordon och stridsvagnar. Lite luftvärnssystem här uppe i norr. Anfallen är söder mot vår flygbas. Vi har försvarare med ett par plutoner stridsvagnar. Norra, nordvästra delen. Samt tre stycken SF-grupper i sydvästra delen. Vi har en hangarfartygsgrupp som rör sig uppåt för att sammanlänka med förstärkningarna som rör sig med båtar i östlig riktning och bedöms då landsätta i Anapa-området. Jag kommer att flyga svart flight, Su-25, bort hit för att försöka få stopp på stridsvagnarna som anfaller söderut här. Grön flight är jakten som kommer att upprätta en Combat Air Patrol öster om Anapa för eventuell fientlig jakt. White flight som är den vita, ska vi se här, startar från Krymsk och kommer att försöka plocka upp och förstärka upp luftlandsätta egna trupper i detta område för att försvara. Så att Mi-8 plocka upp saker, flyga dit och flyga hem och köra skytteltrafik så. Och Krymsk kommer därefter byta till KA-50 och flyga upp och hjälpa mig här uppe i norra delen. Och gul flight är Viggen. Flyger ner hit och i första hand försöka nedkämpa de här båtarna med förstärkningar. För att därefter landa vägbas. Och därefter flyga Air Interdiction eller Close Air Support i området här uppe runt Anapa. Falskt. Det blev jobbigt. Men tydligt. Jag kan inte flyga eller köra dit. F10 och då är klockan 3. Där fick jag. Nu kunde man inte svänga. Tänkte att du kunde taxa upp startat i andra riktningen så vi kom förbi där Krubergs hämtar upp soldater. Black 1-1 taking off Krymsk runway 7-04. And fence in. Lights off. It's not that far ahead. My mission is to try to engage enemy tanks advancing south towards Anapa airfield. Somewhere along a river, supposed to be. Start IR jammer. Boats. Let's start ECM.
Same launch, same launch. Okay. All flight, this is Black 1-1. Black 1-1 at target area. Area is hot. There is enemy SAMs active. Contact. Rifle. Salvo. Enfield 1-2, unable to clear for takeoff. Trying to save some FPS. So where that? Something smoking over there. Enfield 1-3, unable to clear for takeoff. So one tank down. Hallå. Hallå, hallå. Ja, hej. Jag kom in lite sent, ja. Jag ska bara höra, spelar ni uppdrag eller spelar ni övning? Vi spelar uppdrag. Vill du vara med? Okej. Okay. Va? Vill du vara med? Ja, jag kom in lite sent, ja. Så att jag är ganska sen igen. Vad vill du flyga för någonting? Vad flyger du för någonting? Jag flyger Su-25T. Okej. Okay. Och man kan flyga F-15 och man kan flyga 37a och man kan flyga helikopter. Okej. Är du ute och flyger nu eller står du på startbanan? Nej, eller? Jag är ute och flyger just nu. Okej. Okay. De som flyger Gure Flight, vad flyger de för någonting? De flyger Viggen. Okej. Okay. För att jag kom in lite sent så att jag känner att jag är nästan lite i vägen, ja. Nej, men det är du inte. Det är ingen fara. Är det nosiga där? Nosiga. Hejsna. Hejsna. Nosiga. Så, hur går det? Jo då. Det var mycket enheter. Ja, men de är inte så farliga om du håller lite högt. Nej, men det gör jag inte. Nej, okej. Okay. Ah, det är spårljus överallt. Oj, för fan. Ah, jeez. Det är väl ett 20-tal pansarvagnar. Ja. Dog du? Nej, jag lever. Nej. Vad är det för någonting? Död, det vet jag inte. Det är... Vad är det för jävla cool grej du har på din jävla frontpanel där? AM-radion? Nej, det är gult. Nej, det är SRS. Hur fan har du gjort det där? Man kan ju flytta fönstret. Om du trycker skift... Ja, men mitt är inte genomskinligt mitt SRS. Jag har aldrig sett jo, det men, fönstret. Jo, men trycker du fler gånger så blir det genomskinligt. What? Japp, tre gånger kan du cykla det. What? Vilka är det som är ute och flyger då? Det
det är Krubb, det är Maggot flyger ensam med 15, Krubb flyger ensam med 8 just nu. Och sen en massa med Viggar. Sen en massa Viggar. Då kom jag just in nu, jag var lite sen ikväll. Det är okej. Det är okej, vad sen. Förutom... Du borde koordinera dig med Maggot, för han kör väl K50 va? Nej, han flyger Mi 8 just nu och sen K50. Okej. Okay. Yeah. Ja. Om man tittar ner i siktet så var nästan kraschen. Är det vanlig bombning med raket? Ja, det kan man säga. Det är och Vicker. Det är Vicker som är special, alltså som är spetsvapnet i det här uppdraget. Kommer behöva din hjälp här. Vad för vapen sa du? Vicker. I SU-25an. Okej. Okay. Vilket flygplan vill du flyga? Jag kunde ha tagit Viggen, ja. Ja, det är fullt. Du är välkommen att hjälpa till att förstärka. Okej. Då är det finns 20, alltså har du läst briefingen, annars kommer du inte klara av det här. Nej, jag har faktiskt inte gjort det för jag kom in ganska sent. Så ja, men briefingen har legat ute här till några timmar, så den behöver du läsa först, annars kommer du inte kunna köra det här. Titta igenom den, den finns i Discord briefings där, så kan du kolla där. Ja, eller på Facebook-sidan. Ja, finns där också. Jag kan göra det och så återkommer jag lite senare istället, ja. Japp. Jag tror det är bäst så, för annars så känner jag att jag är bara i vägen om jag... Du är inte hoppa vägen, men det är bra om att sätta sig in där så slipper vi gå igenom allting här samtidigt som vi får kriga. Ni får vad alla Viggar gör, de har inte kommit till vägen i princip. Jasså, det är illa. De är fortfarande snurrade borta vid sjöarna, vid tankers. Copy, stay clear av norra delen Anapa, där är fullt med fientliga enheter. Tror du ser spårljus. Copy. Jag är rädd att det bränner för... Ah, ja. Ja, heroiskt. Du ja, du är för fan hjälte här. Du kommer få det sen Congressional Medal of Honor här. Jag kommer få en Purple Heart kanske. Postumt snart. Ja, det kan också hända. Men lås då, kom igen. Här kommer jag skjuta. De här hålen du har där, ska de sitta där? Så gör vi, så slipper vi dem i alla fall. Vilka hål? Alltså inga hål. Nej, inga problem. Inga problem. No problems. Jättemånga hål. Ja, jag lyckas få två per vända.
ändå. Ja, det är bra. Jag sitter och hoppar med ben så det blir säkert jätteryckig stream. Åh nej. Vad? Alla helikoptrarna är igång nu. Hur kommer det sig? Okej, jag stoppar dem. Jag flyger dem dit istället. Måste hitta ett sätt att kunna visuellt. Ja, nej, men det går också bra. Nu bara skjuter med kulsprut så ser jag lite lättare. Jag flyttar bort helikoptrarna. De får flyga någon annanstans och hålla på. Där nere har vi en pluton. Ja, den är på väg nu. Den som kommer ifrån... Japp, den är på gång. Bara på basen. Snart är pansarvagnar i firing range på varandra. Nice. Vi känner att alla kan skjuta redan nu, men vi får se vad som händer. Inte om jag kan. Styr. Nej, precis. Jag ser det upp i luften. Jag ska satsa på dessa stridsvagnarna här. Overlord, in field. 1-1. Request bogey dope. Enfield 1-1. Shoot. Skjut. Nu skjuter de på dig. Ah! Jättemycket. Borde du inte liksom hålla dig till en robot per attack och... Jag är mål där också. Ah, jag ska bara... Ah, ja. Trench run här. Hallå, hallå, hallå. Där är ni, där nere. Jajamensan. Ah, det, är som, det här är som The Running Man med Arnold Schwarzenegger, liksom. Åh, oh, fy fan, vad det pangade. Den pallar ju sjukt mycket nu igen. Ja, den gör ju det. Den A10 är grymma. Shit, det är hur mycket kvar som helst, alltså, bara så du vet det. Ja, men det, då har jag ju saker att skjuta på, tänker jag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 26, 29, 32, 35 enheter har vi kvar. Han har flyttat ju som de svinen. Overlord, in field. One, där är one. Request bogey dope. Fyra vagnar kvar fortfarande. Enfield 1-1. Overlord, clean. Ja, när vi ändå snackar feedback där. Jag skulle plocka upp lådorna med MI8. Ja. Det var en jävla massa andra lådor i närheten där. Så det blev lite confusing när man tog upp menyn för lådorna. De har gjort om den, det är därför. Jag har inte gjort, det här är ju gammalt uppdrag. Okej. Okay. Ja, jag tog en bunt med andra container jämte det som man fick. Japp. Japp, jag får kika på det. De har gjort om den här funktionen, det är därför. Okej, okay, right. Jag tar med mig det. För övrigt fick jag inte med mig lådan. Den vägde så lite så att jag var inte med på det. Den hängde typ rakt 90 grader bakåt och så gick repet av. Fan, den vägde ju bara 400 kilo. Jag tänkte att det var så lätt. Det är väl mycket det. Jag lyfta typ 2 ton eller något med jävla helikopter. Oj, nu är det Sams i luften.
Ja, egna sånt va? Jag tror det. Nu har jag fällt alla bomberna också. Nu är väl flygplatsen sprängd där borta, kan tänka mig. Krymsk. Krymsk? Ja, jag tror Krymsk är sprängd. Nej, Krymsk. Fan, de har kommit långt här nu. Japp, kolla landningsbanan i Krymsk. Den är helt sönderbombad. Krymsk, där lyfte jag Krymsk. Precis. Japp. Oh, japp, God. De har bombat den. De gjorde en preemptive strike här. Fan. Och de är strax framme. Krubb, är du på Discord? Discord, japp. Japp. De är precis i banen, den närmar sig fyra natten nu. Ja, Krymsk är sönderbombat i alla fall. Det är inte mycket kvar där. Det är bara klatrar. All flight speed rise. Men vet du varför Krymsk har blivit sönderbombat? Alltså. Det är lite skumt. Nej, det kan vara så att det är frekvenstabellen i spelet har gått sönder, alltså i ignitionet. Ja, den är ju, jag har ju en orange lampa på overlayen, så den verkar ju inte ha... Orange betyder att den är på. Men att den inte... Grön är den du sänder på. Sen kan du byta radio då. Byta mellan radio 1, 2, 3 liksom. Men... Ja, det verkar som kanske mina keybindings har ändrats för att jag sänder på 800 med båda knapparna. Där har vi någonting. Titta, en helt ny SU-27 ut, eller SU-25 ut och flyger. Du har målen klockan 1 borta, det vet jag. Ja, mål ja, där också. Överallt. Du har mål för fan överallt. Oj, vad nära de har kommit. Shit. Mhm. Mhm. Men nu försvarar sig flygplatsen här med det egna infanteriet. Shit, vad det pangar. Vad häftigt. Samman. Ja, jag tror den gick emot mig. Ja, det är enheter där också. Ja, ja, just det. Ah, spårljus. Aj! Okej, det där träffade. Det verkar ha gjort ont. Ja. Inget som har träffat mig, eller? Ja, nej, okej. Det såg ut så. Då ska vi se. Vad har vi bomber? Det är väl annan än den. Nej, du är hel. Du har inga hål. Okej, jag närmar mig en app här. Precis norr om flygbasen, staden, norra delen, där är två gula fält. Där är enheter. Ja, egentligen de ljusa gula fälten, bara typ en kilometer från flygfältet. Det är där markenheten som rullar in. Oh, artilleriet mår dåligt. Ja, jag ser dem, ser dem. Vårt artilleri mår inte bra. Shit. De här. Oh, this is gonna burn. Ouch. Ja, målen är i sikte, men är de mer än 15 km bort? Ja, de är precis vid gränsen till flygplatsen. Så att, nej, det är de inte. Du är nära dem, tror jag. Eller? Jag får inget avstånd här på nasen. Nej, de är 15 km ifrån. De är 15. 17. Och det är Sams överallt. Jag kommer tappa sikt på dem inne och kommer in och räckvidd, för de åker bakom massa trä nu. Oj, nu. Där.
släppte det. Ja, de är framme vid landningsbanan, de flesta. Ja, då byter jag håll, jag går mot banan. Det är typ en EFV kvar som försvarar hela flygplatsen. Mot 35 pansarvagnar. Ish. Du har en pansarvagn vid banänden, vid östra banänden. Och så har du fyra stycken, tre stycken som är på väg in från norrifrån längs med vägen där mot parkeringen. Brist på mål i alla fall. Det verkar bli dubbelt så många som ska vara. Det är det som är lite förvånande. Därför skickar vi också. Han tog han vägen nu då. Men viggarna borde kunna ge understöd här. Det är också det som är grejen. De har ju ett jättejobb att göra här med sina raketer och skit. Springfield 1-1, Overlord, pop-up group 255-435-5. Rakt under dig var de. Så har mål låst stridsvagn östra banan. Ton. Jag bara plocka. Är det en pansarvagn så är det fientligt just nu. Rifle. Var är du någonstans? Helvete, sköt jag två robotar. Han är österut. Jag kommer missa, han är inne bland tröjorna. Nej, du träffar. Nej, jag tror. Coolt. Det är tre stycken till där nu inne, längre in mot mitten av parkeringen. Mellan parkeringarna kan man säga, på flygplatsen. Det är tre stycken som kommer in just nu. Och allt de har emot sig, det är fyra stycken infanteri soldater. Kontakt. Ledarvagnen låst. Fan, sköt två robotar igen, helvete. Nej, den missade. Nej, den träffade. Shit, det såg ut som en miss. Den träffade liksom 30 meter, 40 meter bakom, men det var en träff. Och där är en till död. Snyggt. Snyggt, Salsam. Nu är bara en kvar. Ja, han är låst. Ah, flyger med luftbasen ut. Springfield 1-1. Rifle. Vad fan är det någonstans och skjuter någonstans? Han är 5 kilometer från österut från banänden. Jag ser någon rök eller? Men han är lågt, du kommer inte se honom. Träff eller? Nej, inte ännu. Oh, träff. Dead. Snyggt. Är det ingen kvar vid basen där nu eller? Nej, men de kommer nu vid viken, vid bukten kommer de nu. Precis längs med strandlinjen. Vi är höjd med floden, där floden mynnar ut. Det är de 5 stycken. Där floden mynnar ut? Ja, om du går norr om flygplatsen. Ja. Ja. Där ser du den här stora viken, där har den här viken. Och fortsätter den strandlinjen där. Nej, inte den. Inte till havet, till den här bukten där borta. Där uppe vid staden där. De är precis vid staden. Den staden var bakom dig klockan. Så du knappt såg där, där har de den. Ja, där är floden också, ja. Alltså, lite längre upp. Nej, floden är längre höger ut. Jag ser inte vad du ser, men där är floden. Den går ut här. Du ser trädlinjen här. Den går ut söder om staden du tittar på just nu. Ja. Så staden har mitt i bild. Där är de. Precis nedanför där. Ja, det är lite fördröjning i streamen också, så det blir lite... Ja, just det. Så de är precis på det gula fältet där. Så
Krubbax, om du går kurs 200. De är kurs 290 för 10 km gör de. Bara lite 10 km. Du har luftbromsen ut, du vet va? Ja, jag vet. Ja, solen i ryggen här, lite otroligt. Det är väl bra, solen i ryggen? Ja, den lyser rätt i tv-skärmen. Ah. Ja, den står rätt. Okej, tre stycken mål kvar på vägen. Ja, kontakt. Krubbax, dina mål får bli någon liten annan grupp här. Du ska ta kurs 310 för 89 km. Grupp på 9 pansarvagnar plus. Hur många vagnar har jag plockat här nu? Du har många plockade. Frågan är hur många missilerna har kvar här. Här Krubbaxarna har 1, 2, 3, 7. 4, 5, 6, 7. Ja, precis. Men det går snabbt att komma ner på en app och trycka i 9 om du behövt. Ja, precis. En app som precis har blivit overrun. Nej, men ni klarade det. Den är fortfarande blå. Den är fortfarande blå. Det är lugnt. Vad gör Viggarna då? De åker hem. Tänk mycket enklare det har varit om Viggarna hade tagit här också. Ska jag hoppa in i Viggen och hjälpa lite grann? Kanske. Eller ska jag bara titta på? Frågan är om inte det är kapp vi behöver med. Nej, kappen är... Den är färdigspelad. Den är överspelad. Den där skulle kört med raketer. Du hade ju honom. Nej, men jag har slut på raket. Jaha, okej. Okay. Målsiktare, flera stycken. Ja, det är din grupp. Vagnar i framryckning. Mm, det är dem. Those are your targets. Det krubblar en järnvägsspår över floden norr om där också. Och på ett fält som är lite gulgrönt. Där kommer tre vagnar också. Ja, det är de jag har. Det är de jag har. Det är 9 vagnar. Ja. Rifle på ledaren. Vad har du din stridsställning nu någonstans då? Grön fackla på mig. Han är bredvid dig. Han är rakt öster om dig, 2 km. Jag fortsätter jobba mot dem mer mot stranden. Nu passerar de floden. De sket i... Okej, det är någon som håller och poppar här. Han hoppar upp på bron. Nu hoppar han på ställningen. Nu kör han på broställningen. Nu kör han längst upp på broställningen. Och nu hoppar han ner. Och nu hoppar han upp. Jävla spelet är ju helt sjukt. Ja. En till utslagen. 2 passerar bron. 3 passerar bron. Jag ser så jävla dåligt här för sol. Ja, just det har kommit en ytterligare söderut. Har de kommit en bit på vägen nu? Jag har ingen sikt på någon av dem nu, de har åkt bakom träd. Jag blir laserbelyst, jag flyttar mig. Ja, Krubbax. Riktning 335, 4 km. 2 grupper. Yellow flight. Status. Någon som sänder, men jag hör inte. Overlord, in field. 1, 2. Request bogey dope. Enfield 1, 2. Overlord, bra. 277, 460, at 2,500.
Det är någon som spårar dig nu, Salsam. Du flyger över en ensamhet just nu, rakt under dig. Mm-hmm. Och framför dig har du massor med enheter också. Ja, det ser du ju. Vem var det som sände på 251 så hörde jag ingenting. Jag måste bara gå ur servern för att kunna spela, för att jag glömde dra igång trackier. Yellow 2-2, this is Black 1-1, status report. Två flygplan lämnat, inga mål bekämpade. Lämnat vad? Ja, nu ser jag inte dem. Jag är på väg in i servern. Jag ska ta en Viggen och försöka köra lite raket på dem. Se om jag kan göra någon skada. Jag hoppar över och försöker få grepp om läget här. Yellow 1-2, vad har ni lämnat? Lämnat servern eller lämnat basen? Till vänster om honom, sen ytterligare till vänster, något likt om banken. Överlevde han en Vicker? Nu sa BX1, var var det någonstans? BX1. Så. Ja, han överlevde nog. Får man få vapen? Ja, den här fick den. Ser du att det brinner ytterligare vänster om den du sköt precis? Japp. Precis där borta. Tre robotar. Det är en vagn där någonstans. Rifle. Två robotar kvar. Men det går fortfarande att skjuta. Ja, det gör det. När man väl har kommit till skottläge med där, då går det fort. Jag ser tre, om du stiger ytterligare så kommer du se tre som är precis på väg in i stan här nu vid byggnader och vid lite välta tak. Två stycken byggnader och välta tak. Stiger. Precis i samma riktning som där du sköter ut. Så du måste lära dig gå. Det är en skitskön för att köra. Kan du inte den? Jag haft den första volymen jag köpte. Åh fan. Nu ser jag fan flygplatsen ner från mig så att... Där är flygplatsen. Kan vi dra på tanken? Jag tackar precis på vägen i fan. Egen... Egen på vägen också. Ja, det är jag. Mållåst.
ser spårljusen i stan. Men fan, är de inte vänstra delen av stan? Vilken? Rifle. Där ser jag helikopter i alla fall. Ah, han åker in bakom träna, får jag honom då? Oj, där! Så nära. Ja, snyggt. Jag hittade honom precis. Shit, jag hade fel vapen valt. Ja, snyggt. Det är skärpt så. Det är någon som skjuter här också på banan. Över området. Nej, inte på marken. Okej. Jag försöker hitta de här målen. Fan, jag ryker ju som en fackla va? Jag tror att du har blivit träffad. En egen Viggen över målområdet samt en egen helikopter över... Det är en vagn rakt under mig, jag vet inte varför han inte skjuter, men jag kommer att skjuta på honom. Han har ju slut på... Där har vi vagnar, jag ser tre vagnar. Jag försöker gå in på dem. Kom igen. Yellow Flight, Anapa, taxibanan, mitt på, norr, precis Plonk. Om taxibanan, en fientlig stridsvagn. Fick jag några träffar där, eller hur fan gick det där? Nej, ingenting. Hopplöst. Pröver igen då, men det är det sista jag kan göra. Så måste jag ladda om igen som vanligt med den här kärran. Skit. Jag dödade fan en T-72 med kanonen. Det är bra. Första gången. Det är bra jobbat. Så ser jag, nu är jag väldigt nära. Det skiter jag i. Var den träff då? Han dog fan inte i alla fall. Han står mitt bland kratrarna. Här behövs en sur 25, det här funkar inte. Det är uppenbart. Ja, jag har han låst om du gick där. Jag tar dem du. Bara raket och kanon kvar. Ja, det är bättre än jag har. Uppenbarligen. Där fick du en till. Försök gå in här, så vad som händer. Jag tror inte jag kan ta han i fronten med kanonerna alltså. Ja, där dog han av någon. Det går ju fel. Raketerna skjuter snett ju. Åh, jävlar vad det smäller borta nu. Går vi in igen då? Två mål kvar fortfarande. Eller är det en som död nu? Dog den nej, nu? De brinner. Jag tror att det kan vara en kvar eventuellt. Ja, en i mitten där är kvar. Nej, jag är Winchester. Jag får ner och landa. Ladda om. Står han mitt i kratern? Ja, precis. Han är mittersta. Han är den som liksom är mitt i mellan kratrarna. Skjuta han i röven nu med kanon. Pass på, kom in med raketer. Jag går in och landar här på en appa. Oj, pump. Han är ju garanterat död. Ja, han brinner som en fackla. Ja, han är död. Snyggt jobbat. Ja, då passar på att landa då. Det verkar vara någon söder om fältet också som sköt mot mig innan. Bland alla de här klustret av... Vi har inte kontroll över basen. Har vi inte? Wow.
Wave off. Asch. Vi behöver landstöd att struppa här alltså. Nej, vi har trupper på basen så att det inte är det. Det är något som skjuter där från skogen. Här kommer ett dödsfrån. Var det kommer från. Så. Ja, okay. Kom från skogen är inte kontrolltornen kommer från. Overlord, in field. 1-2. Request bogey dope. On and some unit how it in field 1-2. Overlord, clean. Ja, jag ser han står ju mitt på parkeringsplatsen. Han står ju där mitt på parkeringsplatsen står han. Varför skjuter inte min vicke? Nu. Puff. Kul att han skjuter på. På parkeringsplatsen är det på plats. Jag ser han bara inte längre. Han försvann ju bugga ut. Aj. Fan kom du nere på vägen, okej. Nu kommer fler enheter över bron. Okej, jag får inte nya vapen här. Jag tror inte den är vår, flygplatsen. Nej, den är neutral. Scheisse. Hopp. Då är onödigt att landa här då. Orientering gäller flyget, vi har tappat den här på flygfältet. Ska jag lyfta och åka till vägbasen då? Är det som är grejen? Jag kan fan inte hitta honom.